Tjena! Hej! Tjena! Nu ska vi göra en julgransvideo. Vi ska klä julgranen. Jag är inte redan det här. Jag vet, men jag vill också. Vi börjar med den här, jag har gjort i ordning den. Når du inte? Nej, det gör jag. Ska vi börja högst upp eller ska vi ha näst högst upp? Högst upp! Här. Och så trär den runt där. Men nu måste vi gå den här vägen. Vi kanske ska dra fram granen lite så jag kommer runt. It works. Så där. Nu är det lite ljust här. Nu ska vi ta och sätta på de här på julgranen. We wish you a merry Christmas. Vi har en massa pumlor här. Och här är också. Så det ska vi köra. Är det här som ska vara högst upp? Ja, där. Kolla hörni. Här är Spiran som ska vara högst upp. Den är sådär, nu har vi det sista kvar som är att stoppa på den här. Vi ska sätta i den här spiralen högst upp. Spiralen. Spira. Spiral är lite fel sak. Spira. Ja, vi ska sätta dit den här spiran som pricken över i-et. Väldigt trång spira. Du kanske måste klippa bort den liksom en gren och klipp som ligger ut. Nej, men det här är grann. Inte den här. Så, nu ska vi se. Spiran över i-et. Kom, fick jag en massa klåda på mig. Klåda? Ja. Kåda! Oj! Ja, kåda menar jag. Oj. Ja, den lutade. Ja, jag sa ju det. Så. Ja. Men det är lite. Ja. Så. Här har vi både spiraler och klåda. Usch! Kåda fick jag på mig. Nu ska vi se.
Så där. Det här var våran lilla julvideo. Då vill vi vill bara tacka och hoppas att ni tycker att den här ger en liten julstämning också. Så ses vi i nästa video som kommer upp redan imorgon på julafton, så får ni alltså en video. Men det blir bara en liten kort video. Men vi ses då. Hej då.